Abalone eller Holy Style, nu går vi liksom över till håret. Lockigt eller rakt, jag har lockigt fast jag tar rakt för det är mycket finare. Knut, jag tror ändå en sån där bolle menar de. Eller hästsvans. Hårnålar eller klämmor, hårnålar. Hårspray eller vax, hårspray. Jag hatar vax. Långt eller kort? Långt, för jag har liksom långt. Ljust eller mörkt? Ljust vill jag helst ha i alla fall. Nu går liksom till rando. Regn eller klart? Klart. Sommar eller vinter? Sommar. Höst eller vår? Jag älskar höst för det är jättefint att ta kort vid höst. Fast jag älskar samtidigt också vår. Men jag tar... höst. Höst. Choklad eller vanilj? Choklad! Men det var den här och ni får gärna... ta den här taggen. Och frågan är också i beskrivningen så... ja, men vi hörs.